Erik, hon shows and few Sandviken. Vad är det för hoj du har hittat här nu? Det är en knucklehead. Ja. Anders knöl då. Flatheadpower. 1700 kubik. 1700, okej. Okay. 47 av papper. Anders, ja. Levererar den i det? Ja. Okej. Okay. Sen är vi byggd någon gång 2005 kanske, tror jag, motorn. Så. All right. Yes. Och en gammal SU, eller ny? Ja, en Rivera då, Eliminator 2. Ja. Yeah. Gruvan fördelar hus då. Det är nice. Och ramen? Klassiskt. Ja, en Edlunds ram. Jaha. Gammel Edlund, inte den nya pojkens? Det vet jag inte. Nej. Och hur många tum över? 21 tum över. 21. Men var det denna du skulle besiktiga förra året med... Du höll på att gidra med någonting? Ja, den här regbesiktade jag förra året. Ja. Papperna när jag tog över, de var ju bara för registrerade. Ja, okej. Okay. Så det är klart det då. Ja. Yeah.